Hej allesammans och välkomna tillbaka till mitt 35-gradiga vardagsrum. Det är så galet varmt och idag hade jag tänkt att vi skulle öppna en ny limited edition box ifrån Look Fantastic och märket Neom. Och jag vet inte om man säger Neom Organics eller om man säger Neom London Organics eller så. Jag vet inte riktigt, jag har inte hört talas om det här märket innan. Look Fantastic frågade om jag ville ha den här boxen hemskickad, vilket jag givetvis ville. Idag ska vi öppna den här och jag ber om ursäkt att jag inte har något smink och känner mig lite allmänt svettig. Och det är helt enkelt för att det är 653 grader varmt och jag har inte sminkat mig på flera dagar, inte ens till jobbet. Så, jag tänkte helt enkelt att vi skulle öppna den här lilla boxen idag. Det är en väldigt, väldigt tung box. Neom är tydligen ett märke som håller på med mer saker än skönhet. Lite ljus, lite sprayer, mister och sådär. Så det blir väldigt kul att se, jag har ingen aning om vad som är i den här boxen. Boxen är superfin, den är lite bredare än en vanlig Look Fantastic box. Den är inte riktigt samma dimensioner. Väldigt fint, det är lite såhär pastelligt, lite lila, lite blått, lite gult, lite orange. Superfin box. Men jag tänker att jag inte ska skjuta upp det utan köra igång. Den här boxen är tillgänglig på Look Fantastics hemsida just nu. Jag länkar den här nere, det är en reklamlänk. Så om ni handlar genom några av mina länkar så tjänar jag lite lite pengar. Ni vet hur det funkar vid det här laget. Så här ser det ut inuti. Det är en sån här liten katalog eller liten grej som Look Fantastic brukar skicka med. Och det står Neom Limited Edition juli 2019. Och I am very excited. Jag är mycket, mycket taggad. Den ser väldigt fin ut. Det ser ut som att den är fullpackad med grejer. Vi ska se hur det känns. Wow. Oh wow. Den verkar vara fullspäckad med grejer. Jag kan säga så här, om man inte gillar essential oils så kommer man nog inte tycka om den här. Alltså ganska väldoftande grejer. Jag känner en hel del sniffande grejer. Men jag tar en grej och helt enkelt börjar nu. Det första är Neom Organics, jag kommer nog bara säga Neoms, Tranquility Scented Candle, Scent to Sleep, 100% Natural Fragrances for the Mind and Body, Ethically Sourced, No Harsh Chemicals, No Artificial Colors, inget paraffin och inget mineralvax. Det här är alltså ett ljus som ska hjälpa dig att sova bättre. Vi ska se, det luktar väldigt starkt, det luktar väldigt gott. Så här kommer den alltså då, ett vanligt ljus, en vanlig jul, alltså ja, en glas ljus tillbringare liksom. Fin etikett. Luktar väldigt gott och luktar väldigt så här naturligt om ni tänker, om ni går in i en Life-butik liksom. Det luktar väldigt, väldigt gott. Undrar vad toppnoterna är i den här. Jag vet inte, men it smells delicious. Luktar som sagt väldigt naturligt men väldigt, väldigt gott. Väldigt kul. Ljus är alltid kul. Lite otippat i en sån här skönhetsbox. Men som sagt, Neom är ju ett mer, vad ska man säga, ett mer märke för hemmet och så. Tror jag i alla fall. Upp, nu håller jag på att riva halva inredningen. Det hade ju varit snyggt. Tycker ni inte det? Nästa produkt är någonting stort och det är Neoms Perfect Night Sleep Cleansing Balm and Cloth. One Nourishing Vitamin Packed Almond Oil Skin Loving Rose Oil 13 Relaxing Essential Oil. Your skin needs to be super clean and deeply nourished at night, but to look its very best it also needs great sleep. Det här är alltså en rengöring för ansiktet med almond oil, chia butter, cocoa butter, rose, cherry blossom, massa grejer. Och det är bara 100% natural, jag vet inte riktigt, naturella är väl inte rätt ord, gud jag är så trött, den här värmen dödar mig. Natural fragrance i alla fall. Gud vad spännande, det här är alltså en rengöring till ansiktet eller? Jag förstår det som det. Jag ska bara ta upp den och se om jag känner att det är rätt. Jo men det måste det vara. Det är en liten sån här som jag älskar, nu ska vi se. Åh vilken bougie ass cloth. Det här är en sån här cloth som ni vet att jag använder väldigt ofta för att ta bort smink. Och wow, det är en 100 ml Perfect Night Sleep Cleansing Balm. Gud, den här kommer jag använda direkt. Jag har det, tror det eller ej, lite smink på mig nu. Även om jag ser bra sliten ut efter en hel dag i värmen och på jobbet. Men den ser riktigt, riktigt spännande ut. 100 ml alltså. Och det är som sagt en sån här liten
med en liten towel liksom, vilket jag tycker är väldigt, väldigt smidigt och bra. Jag vet inte varför jag plockar ihop allting, jag kommer ändå använda det sen liksom. Mycket, mycket nice, jag älskar cleansing balms. Det är något av det bästa jag vet, rengöringsmässigt till ansiktet. Det finns ingenting som rengör min hud så bra och så tacksamt som den här. Så mycket, mycket kul. Gud vad stor den är, 100 ml, är inte det enormous eller? För en cleanser, jag måste bara ta en cleansing oil. Okej, cleansing oilen som stod här hade 150, men jag tror ändå alltså att det är stort för ett balm. Åh, här har jag en liten härlig fläck efter torrschampot. Jag tänkte att jag skulle försöka vara lite fixad liksom. Sedan är det Neon Nourish Breathe och Sleep Hand Balm. Nu du, åh det var liten. Och så liten. Det här är alltså en handkräm eller ett handbalm i samma. Det känns som att hela det här är, oj det var en ganska tjocken. Det här testar vi. Jag älskar handkrämer. Om ni har sett mina empties, jag har för övrigt lagt ut den väldigt nyligen. Oj vad gott den luktade. Känns verkligen bra. Väldigt tjock. Jag tror att den här tar en stund att sjunka in. Bara lövigt. Jag älskar handkrämer. Jag går igenom handkrämer som aldrig förr. Nu när det har varit så jäkla varmt. Plus att jag jobbar ju i en butik som har, det vill säga lite handkrämer, men mycket handkrämer. Och jag smörjer mig hela dagarna. Så jag har inte gått igenom lika många som vanligt, men jag älskar handkrämer. Super, super spännande. Mind, body och skin. Det känns som att de har ett väldigt vinnande koncept. Att det ska vara så här lugnande och essential oils. Och bara gosigt och naturligt. Luktar fantastiskt bra, känns väldigt bra, känns ganska vaxigt. Om ni har testat mycket handkrämer så vet ni att det kan vara antingen kladdigt, vaxigt eller sjunka in typ. Det kan säkert vara massa andra grejer också, men det är de jag brukar känna. Och den här känns väldigt vaxig. Jag vet inte varför jag lade tillbaka den i kartongen, men det gjorde jag. Känns väldigt bra, måste jag säga. Ja, men sen. Det är fler saker. Det här är Perfect Night Sleep Face Oil. Natural oil. I den här så är det, den första ingrediensen är rose hip oil som jag älskar. Sedan är det vitamin A, B, C, E, F, omega 3, 6, 9, almond oil, cranberry oil, vit germ oil, peach kernel oil och 100% natural fragrance. Och det här är ju någonting som jag tycker är nice. Alla dessa vet jag är homogena, eller är det, heter det homo, nej så heter det inte. Det är oljor som inte kloggar huden, alltså som inte gör att man får finnar och sådär. Och jag älskar ju att låsa in min fukt på kvällarna med olja liksom. Så den här blir spännande. Du vaknar en liten. Jag vill lukta. Men den här kommer jag givetvis att testa. Jag är ju mycket taggad såklart. Jag luktar inte så mycket. Väldigt taggad, jag älskar ansiktsoljor, det vet ni också det här laget. Jag kanske ska göra en liten sån här Instagram tutorial med hudvårdsgrejerna i den här boxen. Om ni är taggade på det, lämna en kommentar så ska vi se vad det blir. Nästa grej här är en Perfect Night Sleep Body Oil. Den här var lite större, det här är alltså samma typ av olja. Nu ska vi se, jag ska bara läsa lite ingredienser, fast till kroppen. Jag gillar ju verkligen olja till kroppen med. Åh, wow. Den här luktade jättegott. Verkligen jättegott. Gud vad snyggt det är nu när jag har tagit bort det här bakom öronen. Men alltså jag är så himla varm. Det bara rinner i nacken på mig. Men wow, jättekul med oljor som sagt. Jag gillar ju verkligen det. Alltså verkligen. Det sista i den här lilla kartongen, sen är det slut, är Neoms Perfect Night Sleep Pillow Mist. I know what this is. Den här har jag faktiskt hört om, nu när jag ser kartongen, nu när jag liksom har tittat på kartongen en stund. Det här är alltså en lugnande mist som du kan spraya på kudden för att, ja men, för att du ska ha en bättre night sleep helt enkelt. Wow, gud vilken lyxig flaska. Alltså wow, nu ska vi se, jag hoppas att den här luktar gott, den här ska vi testa redan ikväll. Fredrik är hemma fortfarande, han har inte åkt på sjön än. Nu ska vi se. Oj den var stark. Men det här är alltså en spray då som ska öka din kvalitet på sömnen. Väldigt väldigt spännande. Så man ska alltså spritz your pillow with a perfect night sleep pillow mist. Lay back and breathe in through your nose for 7 seconds and out through your mouth slowly for 11 seconds. Enjoy a deep night sleep and look forward to a fresh tomorrow. Det här låter som knark. Och jag gillar inte knark.
men jag gillar pilomists. Den här kommer vi testa ikväll. Det lät jättespännande. Jag gillar överlag, åh gud vad gott den här lukta. Det här ska man kunna använda som en rumspray alltså. Riktigt, riktigt spännande. Ska bli kul att testa. Det ska vi testa redan ikväll. Det vet Fredrik inte om än, men nu kommer han snart att få reda på det. Jag stoppar in lite här i kartongen som Fredrik får också titta på grejerna lite sen. Men gud, vilken spännande box. Jag kände verkligen att jag var lite, jag vet inte riktigt vad jag förväntade mig. Inte alls faktiskt. Men det känns som att det var en ganska bra blandning ändå mellan vad ska man säga, hudvård och kroppsvård. Vi ska bara gå igenom det igen. Handbalmet kommer lägga direkt vid sängen, ser jättebra ut, använder nyss, alltså mina händer känns jättebra, bara så här första intryck, jag får vänta och se hur jag tycker att de återfuktar, men det kändes väldigt bra. Face oil, den ska jag lägga direkt i mitt badrumsskåp, jag kanske testar den redan ikväll. Vill ni som sagt se en liten Instagram tutorial med det, så bara skriv ner det här nere, så lovar jag att göra det. En liten body oil, den ska vi testa imorgon bitti. Ljuset luktar ju magiskt, jag kommer inte tända det nu med tanke på att det är 863 miljoner grader här. Och sedan är det ju den här cleansing balmet, det är jag mycket taggad på, den kommer jag nog testa redan ikväll bara för att se om den kan få bort det jag har på mig, det bryr nog lite. Och sedan var det då den här misten, nej vad heter det, ja misten såklart då, pillomisten, och det kändes jättebra. Gud vilken kul box, det här var ju en väldigt väldigt generös box, jag vet inte riktigt vad det här märket kostar. Men det känns ju väldigt så här lux och väldigt fina förpackningar, väldigt goda grejer, känns ju som att det är bra kvalitet på själva flaskor, det känns som att de har valt sina ingredienser bra. Så jag är mycket taggad, ärligt talat. Verkligen alltså. Jag hoppas att det är okej att se mig i det här skicket också när jag är inte så fixad och väldigt, väldigt, väldigt svettig. Jag hoppas att ni, nu slängde jag pillowsprayen på marken också. Hoppas att ni tyckte den här videon var rolig. Glöm inte bort att om ni börjar prenumerera på Look Fantastic eller köper en limited edition box, så använd gärna min länk nere i beskrivningen, så tjänar jag lite pengar och kan återinvestera det i kanalen. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Och sen syns vi igen i min nästa video.